rötterna bara ordna det. Vad bra. Mm. Alltså väg här om den gråas. Mm. Det är crazy, min första klass också. Jag gillar det. Jag har sett att jag borde stanna och göra det. Jag har sett att jag har sett. Jaha, jag har en av dem. Ingen vajlig ser jag om du har den. Okay.